Tjolihopa! Välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Hoppas allt är bra med låtvärlden. För det är det helt enkelt. I dagens lilla video, det är egentligen en kort video nu, så ska jag faktiskt skicka iväg en hälsning på min YouTube-kanal till den personen som heter Jessica. Hej Jessica, hoppas allt är bra med dig. Hur mår du förresten? Får du också skriva i kommentarsfältet? Och vad ska du göra? Får du också skriva? Jag hoppas att allt är bra med dig helt enkelt och att du får en fantastiskt bra lördag och en trevlig lördag också. Kanske du käkar något gott den här lördagen, vem vet. Men vill du vara med i dagens hälsning så får ni jättegärna skriva i kommentarsfältet så ska vi lösa det inom kort helt enkelt. Men tack för att kolla på min video. Glöm inte att likea, kommentera, prenumerera. Subscribe på YouTube-kanalen. Så syns vi i nästa video. Hej då!